Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag. Jag ber verkligen om ursäkt för mina dåliga uppladdningar. Oktober var världens sämsta månad. Jag kommer lägga upp en Get Ready With Me och prata lite mer om det. Jag börjar bli sjuk, mitt immunförsvar är liksom nere i botten. Plus att det inte är så jäkla kul att spela in skönhetsvideos när man ser ut så här. Jag har så mycket vatten i kroppen nu så att alltså jag kan inte ens sluta huvudet bakåt i princip. Och runt hela halsen, runt hela magen, runt hela ryggen. Så ja, det är inte så kul. Jag känner mig typ som en uppstoppad korv. Men den här videon, jag fick en liten förfrågan eller typ något förslag kanske man ska säga, att göra en video med julpaletter. Och det är vad jag tänkte göra. Bland annat Smashbox nya Holidays, Contour och Spotlight palette. Den är jag sjukligt jäkla taggad på att få använda. Den har bara legat och väntat på mig. Jag visar den på Instagram. Följer ni mig inte där så är det josefinsmink.se. Samma som min blogg. Om ni vill gå in och läsa en blogg någon gång ibland. Sen har vi Real Techniques borstkit som de säljer på Kicks för 249 spänn. Vilket jag tycker är sjukt jäkla billigt. Den där borsten. Jag köpte kittet för den där borsten som jag nu har tappat bort. Man får även med en beautyblandare eller Real Techniques svamp som jag använt nu när jag satte på mig foundationen. Så där ska vi testa. Jag lyckades lägga vantarna på Max Matte, vad heter det? Shiny Pretty Things Party Favors min lipstick nude. Och de här kan vara slutsålda, jag vet inte. Sen har jag även två paletter från Kicks. Och den ena är deras eyeshadow palette. Det är den här med 15 färger. Wow! Sen är det face palette Velvet Collection. Den här har jag spelat in en first impression på. Däremot, när jag skulle redigera den igår så inser jag att det är inget ljud. Till Velvet Collection så är det även borstar, det är även läppprodukter och necessär. Sen har vi ju då Isadoras julkollektion. Och det är massa olika grejer. Jag kan ju visa er dem i alla fall. I år så ser deras ögonskuggspalett ut på det här sättet. Väldigt, väldigt fin. Det här är liksom superfina metalliska färger. Jag gillar ju Isadora som är mega krämiga typ så här. Jag tycker att de här är så fina. De här glittertoppersen. De är sjuka. Kom även med Glow Drops Face and Body i färgen Golden Galaxy. Och det här är en ny färg. Och den är ju också så här superfin och glittrig. Ser ut så här. Det är ju någon du kan blanda in i din foundation. Eller om du vill köra den ovanpå. Samma liners som förra året, en guld och en silver, men det kan ju liksom aldrig slå fel tycker jag. De här är ju sjukt perfekta nu till jul och nyår. 3 stycken lip chrome. Gillar verkligen den där mittersta färgen, så här lite nude. Och de här är ju lite mer täckande i formulan. De har även kommit med 6 stycken nagellack. Och de här är typ som flytande metall. Jag har faktiskt, inte om ni ser, nu är det så här sjukt bortskavt. Jag har haft det i nästan 2 veckor. Det är den här, ska vi se. De har kommit med 3 stycken metalliska som flytande metall. Och så ska man kunna toppa med de här. Och det här är deras Glitter Nails. Jag körde på, jag hade bara den. För att jag tyckte att den var så jäkla fin. Det är den där, den är liksom roséguld. Jättefin. Och sen har de även kommit med guld och silver. Så det är liksom deras julkollektion i år. Vi kör igång och sminkar oss lite, för annars kommer den här videon bli skitlång och bara jag sitter och pratar hela tiden. Men jag tänker att vi bryter oss in i det här kittet. Varför har jag liksom lagt tillbaka penslarna och satt igen den? Det undrar jag, det känns ju lite magiskt men tragiskt. Det var den här penseln jag köpte det här kittet för. Och den är helt klart värd 249 spänn bara. För att den här, det här är Real Techniques Setting Brush. Och den här är världens bästa highlighterborste. Min gick sönder. Och det är ju lite olika, det är nummer 200, det är en expert face brush. Det här är en blush brush. Vad har vi här? En deluxe crease brush. Och sen den här super amazing puder eller highlighter-börsten. Jag tänker att vi dyker in i den här fina. Jag tänker att vi kör väl lite kontor va? Jag tar min Linda Hallberg borste. Och så tar vi kontorfärgen. Och det här är som sagt deras vanliga kontorkit. Älskar det här kontorkittet. Det är sjukt lättblandat. Och så försöker vi ta bort den här dubbelhaken. Det går ju inte så bra. Jag kan inte vänta på att få sluta med kortison. Det är den bästa dagen i hela mitt liv tror jag. Det kommer vara. Vi går in med den där. Älskar borsten. Alltså så jäkla bra borsten. Ska vi ta lite guld? Ja, vi gör det. Det är sjukt bra variation i den här. Det är inte bara, jag vet inte hur min kamera pickar upp det här nu. De är lite för mörka för mig. Men blandar du ut dem med de ljusare så är det absolut ingen fara. Så att man kan ha dem om man är ljusare med. Men variationen i den här är faktiskt väldigt bra. Åh, nu är jag piss-highlightad här. Wow. Okej, men sjukt nöjd med det här kontorkittet och highlightpaletten. Älskar det. Jättelätt utblandat. Det enda som jag saknar nu i efterhand är faktiskt typ ett rouge i den här. Det gör ju ingenting, kommer jag på. Jag har ju den här, Velvet Collection ifrån Kicks. Och den innehåller en bronzer, en highlight och två rouge. Så jag tar det här, jag blandar de här två rougen. De har ett lite, åh jäklar, det här var pigmenterat, det hade jag glömt. De har ett lite varmare och ett lite kallare rouge. Amazing rouge. Väldigt lätt utblandat men sjukt pigmenterat. Så man får vara försiktig. Jag tänker att jag fixar mina ögonbryn och sen är jag strax tillbaks. Det är verkligen om ursäkt för mina sjukvitt aggressiva ögonbryn. Okej hörni, då kör vi en liten ögonsminkning. Jag tänker att vi börjar väl helt enkelt med den här paletten. Jag går in med den här färgen på en fluffig pensel. Så lägger vi den i grovlinjen. Ingen aning om vad jag vill göra för någonting. Men jag tänker att jag blandar ut den här ordentligt. Och det är absolut inget fel på pigmenten. Sjukt bra. Så, och jag går både hela vägen in och hela vägen ut. Nu är jag lite taggad på en halo eye här. Jag kommer gå in med en lite toppad borste. Det här är Linda Hallberg. Nummer 304. Och det här är väldigt lik en MAC 217 eller en toppad tempered blending brush. Och jag kommer ta den där färgen, tänker jag. Och köra den också i grovlinjen. Den här färgen tyckte jag var jättefin. Lite såhär Dusty Rose, nästan lite mörkare. Wow! Jag går bara tillbaka till samma blending brush. Det här är NYX nummer 16. Och jag tar ingen ny skugga utan jag bara blandar ut kanterna. Jag kommer ta en vanlig pencil brush. Och sen kommer jag gå in med den där mörkbruna. Typ lite brunlila kanske den är. Jag vet inte, mörkbrun. Och djupa upp både inre och yttre ögonvrån med den. Jag går in med en av penslarna. Se till att det inte finns några hårda kanter. Jag kommer gå in med lite av NYX glitterlim och lägga i mitten. Mest för att jag inte vågar riskera att det ramlar ner någonting. Jag tror inte att jag kommer göra det. Men att den här skuggan är ganska flaky. Och det är väl det som gör att den blir så extremt foilig. Jag jobbar över med samma pencil brush. Ta den här mörka. Man kan blanda mellan de där två om man vill. Ursäkta pappret som hänger och slänger här. Och bara gå över kanterna här på. Se till att det blir lite bra fade. Men också så att de blir jämna. Vad ska vi göra på nederfransraden? Går in med den där färgen. Nej, skojar, den där färgen. Och trycker den mot nederfransraden. Så tar jag den där färgen och tonar ut det här med nu. Ta lite av den här färgen jag hade i globlinjen och bara lägga precis under här så att det blir lite varmare. Jag kommer att gå in med den här ljusaste färgen och lägga inre ögonvrån med. Ska jag vara så wild and crazy att jag faktiskt går in med lite glitterliner. Jag slänger på mig lite mascara. Så är jag strax tillbaka. Så där, då har vi mascara på oss och nu är det dags för mig att gå in med lite läppprodukter. Och det här är ju 4 stycken nudefärgade läppstift. Och det här är som sagt Max julkollektion. Och de här finns tyvärr inte att köpa individuellt, verkar det som. Det här första, alltså ser ni vilket tiny, är färgen Hark. Och det här är ett cream sheen. Cream sheen betyder att det är lite glossy finish, inte jättetäckande. Gillade verkligen den här färgen. Det här är en ljusfärg. Den ser lite ut som att man har drunknat och återupplivats, men ändå inte. Sjukt fin, älskar cream sheen-formulan. Hark får tummen upp. Då kör vi det som är satin nästa. Och det är ju en satinformula. Så det blir inte matt, det blir inte glossigt, det blir liksom mitt emellan. Och den heter Half Calf. Också en sjukt fin färg faktiskt. Lite mer terrakotta eller röd i undertonen. Egentligen amazing till den här looken. Lite mörkare, lite höstigare. Ja, jag gillade den här färgen också. Då ska vi se, de två sista är båda matta. Och då heter färgerna Nutmeg och Fam Only. Och den här heter Nutmeg. Jag har börjat älska typ den här färgen. Eller den här typen av färg, så här lite persik och brun. Oj, vad ojämnt jag har målat, shit. Vi ska testa den sista också. Vi kan ju ignorera att jag råkar dra ut den här. Men den här färgen var sjukt fin. Sista färgen heter Fam Only. Det var nog den färgen som jag faktiskt tyckte minst om. Mest för att jag inte passade den här typen av så här röd. Jag vet inte. I alla fall inte till den här luckan. Eller någon annan heller när jag har den. Sjukt fin färg, men inte på mig. Okej, jag slängde på mig det här halvdöda läppstiftet istället. Hur som haver, jag tänker att vi drar igenom lite snabbt. Jag har ju inte testat så mycket produkter idag egentligen. Älskade ögonskugspaletten från Kicks Beauty. Den innehåller 15 skuggor, sjukt pigmenterade. Nu har ju jag bara testat lite av de matta och en sån där och en lite halvskimrig. Men jag tycker verkligen att det var sjukt bra pigmentering. De funkade hur bra som helst, ingen fallout att prata om. Det har inte ramlat ner någonting under ögonen. De var jättelätt att blanda, de var lätta att lägga liksom lager på lager. Så inga klagomål whatsoever på den här. Kittet från Real Techniques, värt varenda jäkla krona. 249 spänn och du får 4 borstar och en beautyblender / svamp liksom. De är jättefluffiga, syntetiska. Jag tror de är typ veganska eller cruelty. De är cruelty-fria i alla fall. Jag vet inte, jag tror de är veganska. De här har jag testat förr. Jag har haft med dem i videosar också. Och de här är med sjukt jäkla bra. De blir så himla fina. Älskar både guld och silver. De är sjukt jäkla bra. Nu fick jag inte använda Velvet Collection-paletten så himla mycket. Men tro mig när jag säger att den är jättebra. Highlighten är gudomlig. Jättefin. Så här champagneguld. Rougen använder jag ju idag. Och de är superpigmenterade. Man får vara lite försiktig. Men de är väldigt lätt att blanda ut om du får för mycket. Och jag tycker att det är genialiskt att de har en kall och en varm i samma palett. Sen har vi 3 ögonskuggor. En amazing, neutral, lite kallare creasefärg. Sen har du en lila och guld och liksom, när jag gjorde en sminkning med den här, då använde jag alla de här till ögonskuggor och även till ansiktet. Så den här paletten är väldigt bra att ta med sig om det är så att du ska iväg till exempel över julen. Wow! Det här är min nya obsession tror jag, för att den här var så jäkla fin och den är sjukt jäkla bra. Väldigt lätt att blanda ut. Man får med en enorm spegel, vilket är jättebra om du ska iväg. Den är ju lite stor va? Men det gör ingenting. Storleken har betydelse ibland. Och den är värd att vara lite stor. Man får så himla bra grejer. Ett helt matt kontrokit. Du får 6 stycken highlighterfärger. Länkar alla produkter nedanför för att allting finns att få tag på nu. Det här var de julkollektionsprodukterna som jag tyckte var värda att visa. Jag var på Sephora lite snabbt i Köpenhamn. Och jag hittade faktiskt ingenting där som jag var speciellt intresserad över. Har ni någon favorit som ni tycker att jag borde spana in i år, så skriv jättegärna där i kommentarerna. Jag har länkat alla produkter nedanför så att ni lätt ska hitta dem själva och allting finns tillgängligt. Hoppas att ni har gillat den här videon. Gör ni det så glöm inte att ge den en tumme upp och glöm heller inte att prenumerera på min kanal innan ni går härifrån, så blir jag super glad. Ha världens bästa dag, kväll eller natt eller morgon eller när ni nu ser det här. Ha det bra, hejdå!